Ja, det ofta ljuvligt här i studion av Tommys lamm och sparris och allt möjligt och det tror jag glädjer morgons trisskrapare Ulf Söderholm. Ja, ja det du är. Du gillar mat. Jag tycker om mat, Jag. Vad har du för paradrätt? Eh, anka. Åh, oh. ah. ankbröst. Ja. 12 minuter i ugnen. Nej, Nej. det ska vara eh, konfetterad anka. Åh! Oh. Ah. <laughs> Konfeterad bra. <laughs> ja, det är min då hoppas också. vi att du vinner mycket pengar så att kör, du kan. Kör du sedan eh, råstekt potatis i ankfettet? Ja, gärna det jag. ja, för det är ju... Och så lite söt tillbehör då, ta aprikoser till exempel och... Bra! Vad gott! Nu önskar vi dig all lycka. Varsågod du kan pumpa, ta och ta en börja skrapa. pumpa Tommy Mille här också sen. Hur det ska jag göra. Sås till det där. Ja. Varsågod. Tack. Det är kul. Gillar man mat, anka, så har man ju nästan alltid roligt. Ja, Det är så. Va? Ja. Det är inte så många krogar i Sverige så där man kan få eh, konfiterad anka. Nej. Men det, det nån i Sundsvall? Nej, nej. Sundsvall väl lite dåligt med krogar. faktiskt. Mm. Det är ju en fin stad. annars. Där jag har jag bott. Har du bott i Sundsvall? Ja, ja. Ja, det, det är trevligt. Stenstaden är du? Ja, det är en väldigt fin stenstad. Jag blandade konjak där en gång i tiden. när Vin och Sprit låg där. Ja, ja, Andersson, vet du. Ja, ja. Folke, ja. Det mm. ett unikt labb i, i världen. faktiskt. Ja, du, att... det här, du har ingen 50 000 än. Och det blir ja, det inget nej, det 50 kommer inte bli 50 000. Det är synd att de flyttar iväg det där till ja, utlandet. Bara 2 500. 100 000 blev det. En goda tre. Ja, det blir några ankar på det. Ja, det blir det, ja. Grattis! och Jag Tack vet att mycket. du ska fira födelsedag här så småningom också. Ja. Jämt 70 -årsdagen. 35, fyll jag. Du, för, ja, det var det jag skulle säga. Vad kommer du servera då? Känslomässigt är det 35, alltså. Ja. Ja. Har du vuxit till det du så mycket? Det. Man, får, man får ändå säga att det, det, i och med att det ser ut som 37 så funkar det. Ja. ja jättebra. Jag vill bli lite fest kanske med det där. Då. Hälsa, och ha så roligt på kalaset också. Tack så mycket.